När jag skulle göra min presentation och så skulle jag komma med en titel, en rubrik till min presentation, så kom det ingen. Utan igår när jag skulle sätta mig och göra det så började jag med att göra mitt fotoprojekt. För det här är en del av mitt fotoprojekt, den här bilden. Jag gör en bild om dagen. Och så tänkte jag, vad är kulturarv? Och vad är ett hack? Och hur ska jag kunna illustrera det? Och så blev det en bild av Marguerite, the son of man, tillsammans med lite tekniska prylar. Och här tänkte jag att... Och så satte jag mig tillsammans med min man och så sa, jag vet inte var jag ska börja, men jag vet var jag vill landa. Då sa han, men börja där då? Varför gör vi det vi gör? Och det blev liksom lite det som blev den röda tråden. Varför gör vi det vi gör? Och varför vill vi dela det som vi skapar? Och varför behövs ett hack för Europa? Jag heter Kristina Alexandersson, för er som inte känner mig. Jag jobbar på .se, webbstjärnan. .se är ju stiftelsen för internetinfrastruktur. Och det vi gör är att administrera den svenska toppdomänen på internet.se helt enkelt. Men vi har också en del andra projekt och ett av dem handlar om skolan. Så jag jobbar med skolan, eller med skolarbete och med skolarbete på nätet. Jag arbetar med att titta, bedöma, ta del av vad elever och lärare använder internet till för att kunna producera skolarbete. Vi har en stor tävling helt enkelt. Vid sidan av det är jag också, bör jag kanske nämna då, Creative Commons skolombudsman. Och Karin sa här att jag skulle prata om Creative Commons. Ja, det tänkte jag inte göra. Jag tänkte prata lite om skolarbete och skolarbete på internet. För varje år så har vi vår tävling och den börjar i augusti. Och någon gång på vägen så är det ju så att i skolan så använder väl kulturarvet är en central del av skolans uppgift. Skolans uppgift är att försöka forma elever och ge en bild av vad vi är för samhälle, vad vi är för, vilka vi är. Och då är kulturarvet en nyckelbit. Och det står också i skolans styrdokument att man som skola ska förmedla det traditionella. Och kulturarvet ska vara en del. Man ska förstå vem man är som individ och vad man lever i för samhälle. Och då blir kulturarvet en nyckelbit. Och det ser vi också i vår tävling kan man lugnt säga. När vi ser skolarbete på nätet. För det man gör när man producerar skolarbete det är att man konsumerar. Och vi konsumerar kulturarv eller eleverna konsumerar kulturarv tillsammans med sina lärare. Och vi vill ju dessutom att de i den här konsumtionen ska producera någonting. Så de är konsumenter av kulturarv. Och ett väldigt vanligt projekt som vi såg redan i fjol det är att elever i årskurs 5 de gör ett projekt om Europa. Det är många klasser i Sverige som gör det. Den här klassen från Fisksätra utanför Stockholm, de valde att göra en webbplats som ett resultat av sitt arbete om Europa. De gjorde den på domänen fiskisfemman.se. Och det började som ett ganska litet projekt och deras fröken hade tänkt sig att de skulle göra varsitt land i Europa. Men det växte ut och de gjorde en hel webbplats som alla länder i Europa. Och mycket material skapade de själva. Därför att det var enklast så. Då hade de rättigheterna, det var lätt att hitta, de visste att de fick publicera det. Men deras fröken ville ju också att de skulle använda annat material. Material som var fritt. Och deras fröken var ganska noga med det. Ni får bara använda fritt material. Ni får inte googla, ni får inte plocka material från Google utan att vara säkra på att ni får använda det. Så vi ska bara använda material som är fritt tillgängligt. Och hon möttes av sina elever av ganska mycket suck och stön. Fy vad jobbigt. Var ska vi hitta det någonstans? Var finns det någonstans man kan hitta sånt material? Och hur funkar det där? Och deras fröken, hon var inte så där jättehemma på Creative Commons. Så att hon ville gärna använda material som låg under public domain. Och då blev deras lösning att använda Wikimedia Commons. Därför där fanns det material. Där fanns det resurser, fritt material som låg under public domain som eleverna fritt kunde använda utan att behöva ange eller behöva begränsas av vissa rättigheter eller upphovsmannens
önskemål som man kan lägga på Creative Commons-licenser. Och då kan man fråga sig, vad var det för bilder och vad var det för material de använde då? Ja, jag gjorde ett litet urval för att visa er. Vad är det för material de använder? Vad är det för material de visar? Ja, de illustrerar de här länderna och i de här ländernas kultur. Om ni då tittar på den här bilden till exempel så är det en bild som jag hittade på sidan för Finland. Men det är en serbisk bastu. Och den är tagen av Bratislav Janovic. Och den ligger på Wikimedia Commons och den ligger i public domain. Men sen använder de också bilder som till exempel den här för att illustrera Österrike. Eller den här för att illustrera, jag tror det är Serbien eller något land nere i sydliga delen av Europa. Kommer inte riktigt ihåg. Alltså det är ganska mycket byggnader. Och sen är det matbilder och sen är det ja, hemma. Fix eller egna. Men det finns inga bilder som handlar om traditionellt kulturarvsbilder eller bilder av hur människor lever eller historiska bilder. Inget sånt material hittar jag. Det kan ju bero på att de inte hade en uppgift att söka efter sånt material. Men här tycker jag ju att kulturarvsinstitutionerna har något att bidra med. Ni har sånt material. Varför finns inte det här? När det här är så lätt att använda. När eleverna lätt kan hitta och det är lätt att använda och de förstår hur de ska använda det. I webbstjärnan så konsumerar de, men de producerar också. Och det där med att producera, det är en viktig del. De här eleverna i årskurs 5, de har ju också producerat material. De har målat och tecknat och så. Men det kan ju, vi har ett annat exempel, vi har ett annat fantastiskt fint exempel från årets tävling som handlar om tre pojkar i Djursholm. De vill göra ett projektarbete. I slutet av årskurs 3 i gymnasieskolan så gör alla elever ett projektarbete. Och då får man välja själv utifrån sin studieinriktning vad man vill göra. Och de här killarna, de hade lite olika idéer. En, han vill göra en grand tour. Han vill göra den stora resan. Den där resan som ingen annan har gjort. Till ett ställe där ingen annan har varit. Och de spelade en hel del. Och i något av de här spelen så fanns det en övergiven stad som liknar väldigt mycket Tjernobyl. De andra två killarna, de ville göra ett fotoprojekt. De ville utveckla och skapa. De ville göra bilder och bildmaterial. Och tillsammans så bildade de här en grupp. Och så åkte de till Tjernobyl. Själva. Som en del av sitt skolprojekt. Och dokumenterade sin resa. De dokumenterade den med bilder. Och de dokumenterade den och skapade texter. Och det landade i ett arbete som heter Projekt Tjernobyl. Eller Tjernobyl. Ett skolarbete som är en beskrivning av en kulturmiljö som väldigt få är förunnade att besöka. De valde att presentera det genom att göra en webbsida i webbstjärnan. De valde också, för de insåg att det här bildmaterialet som vi har, det är unikt. Det är liksom inte vem som helst som har det. Vi har det. Och vi kan välja att hålla hårt på det och säga det är vårt. Ingen annan får ta det. Eller vi kan säga, ja men vi ser att andra kan använda det. Flera behöver det här. Flera kan lära sig om Tjernobyl genom våra sajt och våra bilder och vårt material. Och de valde det senare alternativet faktiskt. De valde att licensiera alla sina bilder på sin sajt om Tjernobyl under Creative Commons. För de ville dela och de ville att vi andra skulle kunna få ta del av deras arbete och deras bildmaterial. Ja, är det tack? Ja, jag skulle nog vilja säga det. Vi har sett det i år överhuvudtaget i webbstjärnan att elever är mer generösa med sitt material. De vill dela. De vill att andra ska få använda, bidra, bygga vidare. De vill att andra ska generera material åt dem. Precis som i sociala mediesajter. Det här är också en av Patrik Hermanssons bilder från Tjernobyl. Så kan man fråga sig, är det kulturarv då? Ja, kanske inte är. Men det kan bli. Och det kanske är det som är deras tanke. Jag vet inte det, men jag kan tänka mig att i det här sammanhanget så skulle det kunna bli det.
att det blir en del av vårt kulturarv. Det är i alla fall en av de häftigaste sajterna vi har sett i webbstjärnan. Jag rekommenderar verkligen att ni går in och tittar på den. Ett tredje perspektiv på varför vi gör det vi gör. Det är en lärare som jag träffade i höstas. En bildlärare. Och hon säger, det är så himla häftigt att jobba med digitala medier. För det finns så mycket resurser där. Jag menar, ta den här bilden till exempel. Den här oerhört kända bilden från amerikanska depressionen. Eller från The Great Depression. Den kan jag använda med mina elever. Jag kan ladda ner den, de kan få bearbeta den. Vi kan skapa utifrån den, för den är fri. Och den finns tillgänglig. Och jag såg hennes entusiasm och hennes glädje. Och jag tänkte, wow, tänk vad häftigt. Tänk om allt kulturarvsmaterial var fritt tillgängligt. Tänk om det var så här som Johanna berättar. Att vi vill att alla de här 4 miljoner bilderna ska vara ute dagen efter. Jag ser verkligen fram emot det. Jag hoppas att din vision blir sann. Men jag tänkte på det. The Great Depression. Men den hände ju inte bara i USA. Och så googlade jag på det. Och så tittade jag på Google. Och fantastiskt. Vilket bildmaterial man kan få via Google. Och alla är kopplade till den amerikanska bilden av depressionen. Och då tänkte jag. Men europeana finns ju. Wow! Det är klart jag ska använda den! Den måste jag också visa. Där visas väl den europeiska kulturarvet. Och jag kommer kunna se en bild av så här var det i Europa. Så här var det i Tyskland. Det var därför det var så... Oh, det är klart att det kommer finnas. Så jag gjorde samma sak. Och vad fick jag för resultat? Jag fick... Den som jag var mest fascinerad över det var September Apple Pick. Där det är en bild som ser ut som den är tagen med min fisheye. Utav några som plockar äpplen i ett äppelträd. Men jag ser inga bilder med ringlande köer. Jag ser inga barn som lider eller är fattiga. Jag ser inga bilder som är i kategorin den här. För det här är ju egentligen en propagandabild som är skapad för en viss situation. För att väcka medelklassen i förhållande till de som svalt. Hon hade ju fler barn än två och så vidare. Ni kan läsa på själva på nätet. Så. Min vision är precis densamma som Johannas. Varför gör vi det vi gör? Ja, jag hoppas att ni gör det för att ni vill ge mer bilder utav kulturarvet. Och att det digitala kulturarvet blir mer än det är idag. För lite är det så att... Det finns en liten bias åt väster. Och det kanske är så att det händer någonting även på vår del av kontinenten. Och jag kan också säga det att elever som jobbar med svensk kulturarv, de tycker det är jättesvårt och jättetråkigt. Och där kan man faktiskt göra en hel del. Jag brukar alltid avsluta mina presentationer. Och jag ska göra precis på samma sätt här, för annars blir min son väldigt besviken. Det här är min son och det är han som äger de här små gubbarna. Vänta, ska vi se. De här. Det är hans kloner. Jag fotograferar dem. Och jag får fotografera dem under villkor att jag gör dem kända på internet. Men jag får inte glömma att jag måste berätta att det är han som är ägaren av de två leksakerna. Därmed skulle jag vilja säga tack.